Först ut, pianisten från Örebro. Den högst rankade spelaren här, toppsidade Carl Friberg! Leder just nu omröstningarna på Instagram. Det är Gitbarek Show. Simon Gitbarek! Igång med här finalen. Simon Gitbarek med serven. Oj oj oj. Simon Gitbarek visar direkt. Flashiga poäng. Bra första serve som bäddar upp för den där. Oj! Vilket försvar! Vilket försvar av Gitbarek! Oj, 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 vilket spel. Ja, det är drömspel. Popcorn tennis. Ja, det är riktigt, riktigt bra spel. En drömstart här från Simon Gitbarek som 3-0 första set. Det var din 3 game, sen är det intervju. Alltså, drömstart ju. Ja, okej, start. Men du... Fansen vill ju se dig. Ja, fansen där med... Ja, de fansen du. Om det är 150 tittare just nu, 149 härifrån, det är mina kompisar. Du har en kompis från Toronto. Kompis 1500 kollar nu. Gebrai, känner han? Det är säkert Mose. Då. Det är mina släktingar från mammas sida. Klart de kollar, vad fan. De ville se underarmsurv, de såg underarmsurv och du vann den poängen också. Ja. Den studsade upp lite mycket, men det kanske kommer igen. Ja, men det var ju det var en övning. Du tränade på den. Du stod ju vid planket. Så att... Helt rätt. Du kan den, Patrik. Ja, det är bra. Kör hårt. Yes. Tack, Simon. Ja, trivs med ett headset där. Ja, i Patrik. Medgång i alla fall så funkar det ju bra. Vilken får han? Edengren tittar från Spanien, gillar vi. Oj. Ja, en fake and bake från Friberg. På en dålig stoppboll av Simon Gitbarek 3-1. Avslutar första set med ett service. 4-1. Vilken show. Simon Gitbarek. Ja, det ramlar till där Gitbarek. Thank you.
Ja, undrar inte om det är racket. Hans racket knäcks där, Patrik. Bryter han tillbaka nu med i matchen igen. Ja, knäcks ett racket där från Gittbark, eller vad händer nu? Nej då. TP Gardella Open. Oj. Oj. Hinner han den, Friberg? Ja, han är där, Friberg. Ja, det är ett sånt glid han har där, Friberg. Bra ändå. Är det Friberg eller Novak Djokovic? Det är många som ställer den frågan just nu. Titta, ja, som han glider, Patrik. Verkligen. Riktigt glidare, Carl Friberg. Receivers choice. Komma fram, Friberg. Oj! Oj, oj, oj! Och där knäcks ett nytt racket av Friberg. Ja, vilken boll. Simon Gittbarek. Ja, helt otroligt. Du, Patrik, nu måste vi ta en intervju med Simon Gittbarek här, känner jag. Ja, Simon, vilken boll. Berätta. De är andas för ja, klart du ska få andas. För jag kom ihåg den sista veckan. Ja, förstår det. Det är det enda du behöver komma ihåg, för det var den som gav dig poängen ju, ja. Gamet. Det är sant, det var jävligt viktig boll här faktiskt. Ja, nytt break. Yes. 4-1, 2-1. Går det bra för dig just nu? Ja, men man vet aldrig hur kallad han kan breaka när som helst. Vi fick inte komma med några slarvgames och förra gamet, så viktigt att jag håller fokus nu hela vägen nytt. Ja, fansen skriver Vamos Telje här i chatten. Du har Södertäljes stöd med dig. Alltid. De är alltid bakom mig. Jag har... Bra där. Yes. Ja, vi låter Simon andas och kämpa vidare. Det gör vi. Tack, Simon. Ja, mitt uppe... Andfodder, Simon. Men det fattar man. Vi kör en snabb intervju där, Patrik. Ja, fem sekunder efter den otroliga bollen. Ja. Oj. Jag gör en bra stopp. Hinner han den, Gittbarek? Oh. Vilka händer av Friberg. Tiebreak. Tiebreak. Oh! En tweener! Ja, ah, det är turneringens boll. Simon Gittbarek. Turneringens boll, Patrik. Och Carl Friberg som bjuder på en tweener också. Är det en poäng innehöver allt. 0-1-0-6 får vi se sån här tennis. Det är helt otroligt. Ja, jag tror faktiskt aldrig jag spelat så här bra tennis i Sverige. 0-1-0-6. Nej. Någon gång. Vilken boll alltså. Får man ändå tillstå. Ja, vilken volley här också av Gittbarek. Ja. Och den andra volleyn ska vi inte snacka om. Servevolley igen då. Oj. Ah, vilka... Vilket spel! Gittbarek show goes on. Ja, det missade vi i bilder, men vilken tennis. Vilken tennis fansen bjuds på nu, Patrik. Ja, helt otroligt. Vilka bollar. Det är serveboll igen av Gittbarek. Ja, jag gillar att köra där. Titta. Magiska händer. Titta. Ja. Mm. Ja, 4-2 Gittbarek. Vilken serve. Carl Friberg är med på dem där nu. Känner.
ge dem lite tur, Patrik. Ja, det är tuff volley för Friberg att slå där. Friberg kommer fram lite här nu. Tar serven tidigt. Ja, där är det klart. Simon Itbarek vinner TP Gardell Open i RQT-hallen i Väsby. Ja, det är fina bilder, Patrik. Vi har en ny historisk segare. TP Gardell Open. Simon Itbarek från Södertälje Salk. Ja, riktigt bra genomförd tävling av honom. Riktigt, riktigt bra. Ja, en hälsning också till vänner och familj där hemma. Simon Itbarek. Vilken artist! Ja, vilken artist. Itbarek Show. Nu blir det prisutdelning. Carl, bara några slutord här för den här tävlingen. Vad säger du? Nej, klart man är lite besviken nu, men sjukt stort tack till er som har jobbat på tävlingen. Det har varit riktigt bra. Rakt igenom. Ja, kul att ha dig med också, Carl. Hoppas att det blir fler gånger. Såklart. Tack. Och så vinnaren i TP Gardell Open i RQT-hallen, Simon Itbarek! Ja, bara några snabba ord. Vad är du mest glad över? Tröjan, champagnen eller 10 lax? Vad tror du? Tröjan. Champagnen. Såklart. Ja, några slutord, Simon, från dig efter dina dagar här. Jag är oerhört tacksam för tennisportalen som kunde anordna något sånt fint, jättespeciellt. Det är inte någon i Sverige som har arrangerat något så stort. Och tack till alla fotografer, ni som filmar, Dplay och alla bollkallar också, och RQT och även för att vi kunde spela här. Det var jättespeciellt. Tack. Och alla vi tackar dig för showen också. Grattis ännu en gång, Simon Itbarek!